Tjena allihopa! Idag ser jag tillbaka med en video. I denna video snittar vi sett sjukt jävla fusk på Fortnite. Damafusk. Det tar ungefär 8-10 sekunder att öppna en dama. Med det här fusket så tar det ungefär 2-3 sekunder. Det är ju inte ett fusk. Jag tror inte det är många som vet om det. För jag har sett det på YouTube så här livestream så att de öppnar liksom så här, som man ska göra. Men nu kommer innan jag ska visa videon nu, så tumma på videon och prenumerera, så kan vi nå fett mycket likes. Bara smasha sönder like-knappen, typ 80 likes. Så följ min Instagram och min Snapchat i beskrivningen, jag länkar dem i beskrivningen, som alltid. Ni kan ju kommentera också vilket skin eller vilket ställe ni gillar mest på att landa på Fortnite. Så följ och prenumerera, så drar vi igång med videon på en gång. Det här blir en extremt kort video, men jag tänkte att jag kan snacka lite så här om Fortnite så här, så det blir så här, lite roligt så här. Det där lama-fusket eller fusket är ju ingen fusk, men det är fett jävla nice alltså. Det är massor, till exempel om typ jagar någon och du har inget material eller någonting, då kan du bara slå den så här som jag visade. Och då går det mycket snabbare än att hålla in knappen. Det tar jättelång tid. Så när man slår, alltså det är liksom fyra slag eller fem slag, så går den sönder. Och det går jättesnabbt. Det finns ju massa så här grejer, eller fusk som inte många vet. Typ så här, om man har en slags påse emot den, om man dricker eller så här, då kan man dricka på en sekund. En stor kill som egentligen tar 5 sekunder. Så fanns det en glitch också vid Shifty Shafts. Så jag kan visa den här, för jag spelade in den, tror jag. Och sen kan man stå och skjuta massa utan att de märker det. Alltså de hör skott och sånt, men de kan inte skjuta dig eftersom du är så här under gräsmattan. Och det är jävligt sjukt där. Men jag tror de har tagit bort det nu. Men tänk om det var typ så här Tilted Towers. Ah! Det var så jävla roligt och sjukt alltså. Men nu som helst, det här är en kort jävla video. Jag vill bara så här visa, dela med mig lite saker som jag har att erbjuda. Men det kommer snart videos upp snart igen, alltså ni får prenumerera och tumma på videon. Och tack så jättemycket till 4K. Och tack till Jeppe Gaming. Kärlek till er alla. Peace out.